allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. Behöver jag säga det här nu för tiden? Vi är tillbaka med Discon. Vi är tillbaka, vi fortsätter köra på. Och som ni vet så, det här uppdraget som vi ska göra näst, det kommer låsa oss ute från den norra delen av kartan. Men jag har läst att man kan komma tillbaka senare, utan alltså det är bara tillfälligt. Man kan komma tillbaka senare och göra färdigt sidogrejer, sådana här forskningsstationer, bakhåll och sånt. Jag har nu innan jag började spela in här, så har jag rensat några läger och lite zombies och sånt här uppe, så jag har fixat lite grann. Men jag tänker att vi kan då kolla in de här neuroforskningsplatserna som vi inte gjort än, för jag har fått reda på, alltså det ska vara ganska nice, liksom man kommer få reda på ganska nice grejer, kommer hända nice saker, så jag vet inte, vi tar och gör det. Jag kommer försöka ta och snabbspola lite grann så ni inte kanske behöver se exakt allting, alltså hela resan dit. Ni kommer få se allt som händer och sånt, absolut, men jag tänker liksom kanske de här resorna dit kanske ni får skippa, förutom kanske till den här första då. Men jag hoppas ni ska tycka om det, och sen går vi på huvuduppdraget, självklart ska vi göra det också. Men vi börjar med de här forskningsstationerna, ser om vi får reda på lite mer. Annars hade jag ju kunnat vänta med dem till slutet, men jag tänker, vi kör dem nu när vi ändå är här och får det gjort. Nu ska vi se här, vart är... Är det upp hit vi ska? Är det upp hit vi ska? Vänta lite, vad är det här för ställe? Wait a moment, vad är det här? Vad är det här? Här ska det vara, men jag... antar att det är här nere, bara att jag... åkte förbi det? Eller va? Nero forskningsplats, vad menar du med det här? Är det att vi måste döda de här zombies nu, eller? Jag vet inte vad det annars kan vara, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte vad det annars ska vara. Det är ganska många zombies här. Men det är lugnt. Jag kanske behöver reparera den här dock. Sådär. Kom hit bara. Jag tar dem ju med två slag, så det är ju lugnt. Det var någon här borta. Komsi, komsi! Komsi, komsi! Nu gömmer du dig. Jag förstår inte vad grejen med det här stället är. I don't understand grejen with this place. Missar jag någonting jätteuppenbart, eller? Screamer. No. Här har varit det näste förut. You are dead. För jag är ju... vad är det här? Annan flaska bara. Ja, okej. Konstigt. Här tänkte jag att vi skulle få en härlig forskningsplats direkt. Tydligen inte. Det här är forskningsplatsen. Måste man komma tillbaka hit sen, eller? Okej, ni kan ju skriva i kommentarerna vad det här betyder. Varför är det så här? Eller vad är det jag missar? Eller har jag gjort det här redan typ, och att det har buggat ut eller någonting? Ja, okej. Så då skippar vi den. Då åker vi vidare hit bort. Vi kanske har gjort den också. Vi får se. Oh, vad är det här? En gruva. Åh, oh, nej, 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 nej. No, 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 no. Jag är inte säker på vad jag tycker om det här. Jag hör mycket zombies här inne. Jag måste göra molotovs. Jag har molotovs. Jag har massa molotovs. Jag kan bara göra två. Det här. Oh. Well, jag tror jag är död. Jag
är ganska död. Jag är ganska död. Jag är väldigt död. Jag kan inte göra någonting. Kan hon springa i vatten? Ja, det kunde hon! Och jag kan inte rulla i vatten. Jag är skämt. Åh, vad jag. Det var tydligen en nerostation där. Jag fattar inte de här stationerna. Måste jag vänta och göra dem? Eller vad är grejen? Ah, okej. Okay, jag tror jag fattar. Nerostationer. Alla de här forskningsgrejerna har samma... liksom, alltså symbol på kartan. Men när det är en station så kommer det upp så här. Nerostationen, åtställ strömmen. Här är det bara Nero forskningsplatser. Det är ställen som Nero har varit på tydligen. Kolla, här uppe är ingenting, här uppe är ingenting. Så det är inga stationer där, men det är någonting som Nero tycker om, antar jag. Så jag vet inte, man kan ju kolla in dem, men det är ingenting där. Så vi har egentligen bara två stationer, och det är den där nere och sen den där. Okej, okay, då fattar jag. Okej, okay, jag har precis satt ut ett Ripper-läge här. Och nu är vi vid den här nerostationen. Här är det mer Rippers, tydligen. Upptäckte jag nu. Oh, där. En. Jag vet inte hur många de är dock. What was that? De är ändå en hel del. Jag trodde det här skulle vara tomt. Jag trodde Rippers inte fanns längre. Jag hade fel. En är borta. Se om vi kan ta. Okay. Jag har ju ingen sniper. Jag har ingen ammo till sniper. Annars hade jag lätt kört med den. Skulle kunna göra så här kanske. Funkar den här bara på zombies? Nej, det gör det inte. Han dog. Okej, det är han uppe på taket. Någon typ flyr bak. Jag har som sagt, jag har ingen aning om hur många de är. Jag trodde jag hade utrotat alla Rippers. Så där bak är en. Där uppe är en. Nej, han dog inte. Han dog inte. Åh nej. Åh nej. Aj, det var meningen att skjuta honom. Aj, då får vi göra så. Här var han. Då var han där. Bam. Oh! Det var en bakom mig också. Hur många är de? Det var nog mer här bak. Vart är han? Aha, där uppe. De är ganska många. Det var inte meningen att kasta den där sista. Aj! Jag vill upp här till han här. Du får inte vara med. Oh, jag körde den rätt igenom honom. Nej, vänta, de är ju skitmånga där borta. De har ett helt läger här tydligen. Vi får använda en sån där. Vart är det mer folk? Oh no, Screamer. Så där. Det här vapnet är... Det dödar snabbt. Men kulorna tar slut snabbt också. Har jag dödat alla nu? Jag är ganska... Det kändes som det var någon mer som kom därifrån. Men det kanske inte... Jag kanske har fel. Okej, nu ska vi bara fokusera på att återställa strömmen här. Och då måste jag bara ta bort alla de här högtalarna.
Här borta var fler. Jag brukar alltid missa någon, det är det som är störande. Men jag ska försöka fixa här, komma in här. Och så ses vi igen när vi spelar upp meddelandet och vi får reda på vad som hänt. Nu kommer väl det riktiga testet. Jag hittar bensindunken. Och jag tror jag har... Alltså jag tror jag fixat alla högtalare. Jag är inte säker. Vi får se hur det här går. Startar upp allting. Bam. Nej, vänta, va? Trasig. Here we go. Aha. What? Okej, okay, vi har... Det har inte hänt innan, men okej. Okay. We got green lights. God damn it. That's gonna bring them all down on me. Nej, vänta. Var det någon jag glömde? Aha, vänta, jag måste sätta på den nu. Jag stängde av den. Åh nej, det här lät inte bra. Nej, nej, inte en sån. Jag orkar inte. Ah! Ja, så kul var det. Kul, men nu när jag död så borde de vara borta. Det är typ så det funkar. Det var en sån krossare. Jag blev krossad. De borde vara borta nu. Nu har vi åt Sällströmmen. Om vi bara... Nej, men vänta, vad? Rippers kan inte vara tillbaka. Rippers kan inte vara tillbaka, eller? Okej, Rippers var tydligen tillbaka. Se om de fattar att man ska komma in här. Jag vet inte om de gör det. Men det var ingenting av värde här inne. Vi är omringade. Vi är så omringade, vi är så körda, va? Wow! Det är en sån nu också. Alltså, det här kommer inte gå bra. There we go. Döda någon. Aj! Den har inte dött ändå. Vänta, är det... Är det två sådana? Skojar du med mig? Skojar du med mig? Det är två stycken. Det är två stycken sådana. Alltså, vad är det här för ställe? Varför kommer alla hit? De verkar inte fatta hur man kommer upp på taket i alla fall, så det är alltid något. Hehehe, du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. Men det är tre stycken som jag ska döda. Jag vet inte vad det är för kaos. Vi syns väl. Med det, allting är fixat. En död. Oh. Headshot död. Fan också. Om man bara träffar dem i huvudet så gör de. Tack så mycket, kompis. Han hjälper mig. Jag har bara tre skott kvar nu dock. Skjuter hon ändå, det är inget. Kan du stå stilla? Nice. Jag har inga skott kvar dock, men det borde väl vara alla. Det var den här sista. Aj! Skulle jag dö åt den, då hade jag börjat gråta. Kolla mitt liv. Okej, vi klarade av den där i alla fall. Jag fattar inte hur... De kunde inte komma upp på taket. Så tack vare det kunde jag bara liksom... Jag ska hålla på dem från lite längre håll. Det var ingenting där inom nytta. Och nej, vänta, det där är en sån där skrikare. Ja, jag skiter den. Vi går in här och kollar. Här!
bandspelaren. Nu ska vi lyssna på vad hon säger. About goddamn time. Jesus, I'm tired. Did I miss anything? Yeah, you wouldn't believe it. This morning, we had a goddamn pilgrimage come through. Det måste vara hård, en hård. A fucking cult. Nej, vänta, vad? Shaved heads. Rippers. Cut up pretty bad. Driving a whole convoy of hippy-dippy vans and trucks. Oh, shit. I've seen these clowns. Were they chanting a bunch of shit like, get low! Get low, brother! Follow the path! Shit like that. Vart vill de komma med det här? They call themselves R.I.P. Rest in peace. They got some messiah thinks all this shit is part of some plan. Where are they headed? South. Beyond that, I don't know and don't care. All right, man. Have a good one. Var det ingenting mer på den inspelningen? Var det ingenting mer på den inspelningen? Det här var ju riktigt slöseri av tid. Ja, det vi får är en sån här i alla fall. Så jag funderar på att öka vår fokus. Vår hälsa. Hälsan brukar vara ganska lugn. Vi ökar vår fokus. Så vi kan fokusera lite längre när vi fokar. Nedrostationen har vi låst upp där. Bla bla bla. Världens undergång. 42%. Hitta så många ner- och arkivdokument jag kan få och få reda på vad som händer när allt gick åt skogen. Så där. Nu kan vi ta och göra... Nu kan vi ta och göra det här uppdraget. Så vi åker väl dit, antar jag. Då ska vi ta reda på. Äntligen kan vi gå vidare. Jag har spelat in länge utan... Jag vet inte hur mycket som är med i videon, om jag ska vara helt ärlig. Vi har kört ett tag. Utan att någonting hänt. Nu går vi på ett huvuduppdrag. Vi fortsätter. Vi kommer inte komma åt de norra områdena längre för tillfället. Men vi kommer kunna göra det sen. Som det är någonting vi behöver fixa. Några sidouppdrag vi behöver klara. Så kan vi göra det lite senare. Så det är inga problem. Det är bara nu att den stängs av för en liten stund som vi trodde. Så det ska bli spännande att se vad som händer nu. Vi kommer förmodligen åka och försöka leta efter Sarah. Skulle jag gissa på. Och det är väl åt sydöst kanske. Jag har inte superbra koll på geografin i området, men det borde vara något sånt. Vi får kolla vad man har att säga. You know a way over the Tilson Pass. You told me once that I told you nothing. Go on, I can't help you, Deke. Just draw me a goddamn map. After everything you've done. After everything I've... What about what you've done, old man? Huh? Sherman's camp, the things that you... Get out of here! You leave me! Listen to me! What if you could take it all back, huh? What if you could fix it? Jimmy Cortez would have fixed it. I put Sarah on a chopper. I felt relieved. How fucked up is that? I was relieved, Mike. That's what I've been living with. And now you're chasing ghosts. You think finding your old lady, if she's alive, you think that's gonna fix it? Make you whole? Ja. I don't know, but I gotta try. Det är klart det kommer. Varför jag spelar så mycket? Det kanske är för att jag har spelat in jättelänge redan, men det känns som det är typ precis i början av videon. All right. Vi får se hur långt det här avsnittet blir, jag har ingen aning. Alltså. Jag har ingen koll på hur mycket som kommer med i videon och allt sånt där. You don't come back. Oh! All right, you promised me you don't come back. I got you. No, jag gillar det här stället. Jag gillar det här stället. Vet du om jag har fått en hundvalp? Ska Booster med eller inte? Nej. Så vi ska bara överge Booster alltså. Shit, now I gotta talk to Boozer. Det är därför vi inte kan komma tillbaka. Det är därför delen blir låst, eller vad ska jag säga. Boozer! När du pratar med Boozer kommer du att åka söderut med Armark och därmed inte kunna besöka Lost Lake. Se till att du hämtar in alla dina byten och besöka alla handlare innan du pratar med Boozer. Okej, vi drar och gör det först. Vi lämnar in lite byten. Jag har lite byten och sånt tror jag, så vi kan ta och göra det. Han har något vapen kanske, om vi har råd. Ta och fixa det. Och sen så tar vi och snackar med en Booster. Vi ska se, jag kanske inte ens har så mycket byten. 19, vi har några stycken i alla fall. Vi lämnar in alla. Eller vi säljer alla, borde vi få lite para för det i alla fall. Få lite förtroende bara, inte så jättemycket. Kan vi ta och köpa något vapen? Hey, I heard, you know? I mean, what you did for us, how you... Jag vill ha den här. The Rippers, all of them, I just...
Med förtroende nummer 3. I know you had to do it. Ja, what inga else pengar. Was gonna stop him, you know? Yeah, look, Blair, I'm not proud of what I had to do. You know that, right? I mean, we had to... Hej då. Okej, du pratar med. Vi hade inte till och med pengar, så det spelar ingen roll om vi lämnar in. Jag vet inte om vi har några pälsar eller kött eller något sånt där. Vi kommer ändå inte känna tillräckligt. Hej, hunden! Jag vet, jag kan gå hit. Jag vill klappa hunden! Kan vi få göra det innan vi åker? Nej, hunden är borta. Vänta, va? Har vi tagit av västen? Last winter, we were up on Farewell Ridge. We were watching the freaks. Vad får vi gjort det? Thousands of them, I mean, too many to count. Yeah, I remember. All I could think was, every one of us, man, woman, and child, are now homeless. A bunch of goddamn refugees. Men nu har vi ett hem. Yeah. What belongs to them now? We'll survive. Yeah, we've been doing that all right. Surviving isn't living. Yep. Something Jack used to say. Doesn't matter when you hit the road, where you're heading out to, but you damn well better know where you're coming home to. You know, we never talked about it. While we still wore the colors all this time out in the freak show and shit like this didn't matter anymore. Yeah, but I think last two Mongols on Earth, Farewell Originals. The biker boys, most badass drifters on the broken road. Damn straight. Yeah, I guess we did become sort of a brand. Yeah. We were a lot of things, but we were never a brand. Kändisar i zombievärlden. Det blir något. We wrote out a farewell. Måste finnas influencers även om jorden går under. Ja. I knew that we were leaving everything behind. Everything that mattered was gone. Except this. You got a nomad again, huh? Yep, I guess I am. Just det, nomad var att man inte la lika mycket tid i klubben typ eller någonting. Come on, Jack. Inside, let's go. Just det, hon heter Jack. Nej, hon She's out there. We'll find her. Men vi kommer väl träffa Boozer igen, eller? Eller är det här ett sista fråga? Jag vill gäspa, ja. Hela den här lättsliga kommer att jag gäspar. Yeah, Mike. Nej, jag är inte redo. Vi har andra kläder på oss. Vi lämnar Boozer, vi lämnar Lost Lake. Vi har ju fått en så bra relation här. Det har varit ett så härligt ställe. Nu ska vi alltså någon annanstans. Undrar hur mycket som är kvar på spelet ens. Jag vet inte. Hey. Big Mike has taken you over the pass. Yep. Big Mike, Iron Mike, känner jag bara. You really think she's still alive? Small Mike. Billions of people are dead, but somehow she made it. Hey, we made it, didn't we? If I give up now, if I don't do this, well, then I'm just gonna end up like us, right? Like Iron Mike, like Boozer. What'd you call us, campers? Yeah. Okay, hon är arg. You go and you find your woman. You find your woman, goddamn. Tack, Addy. Eller Abby. Heter hon Addy? Addy heter hon. Tack, Addy. Very nice. Hey, you know what? You know what I think, Deacon? I think du är feg. Du är rädd. You're afraid to be here. Rädd för att du ska tycka om det. Of something. We need you here and that scares the hell out of you. I'm sorry. Yeah, me too. Åh, väldigt ledsamt.
Lämna en like. Okej, nu ska vi se. Varför måste vi åka på natten? Yeah. När zombies är ute. Jag vill verkligen dra ifrån det här stället. Det var en skitställe. Jag hatar allihopa. Men borde han inte vara mer ledsen över att vi så här, att vi inte kommer att träffa Boozer egentligen? Det kommer säkert bli att vi får göra det. Men alltså egentligen, Mike har ju sagt att vi inte får åka tillbaka hit. Come on. This way. Okay, I'm following you. Varför går motorcyklarna så långsamt? Jag är snabbare än dig, Mike. Min hoj är snabbare än din. Jag är snabbare. Ah, okej. Okay. Ska vi prata eller ska vi bara... Okej, okay, åka för då. Jag antar att vi ska hit. Jag har ingen aning egentligen. Oh, vart ska vi? Hit. Eller? Alltså, Mike. Took Jack out fishing once. Får gärna åka snabbare. Ja, vänta, vi ska... Ska vi hit bort? Jag trodde vi skulle hit ner. Wow! Wow! Hur långt kan vi gå? Oh my god. Oh shit. I got one. Hur stor är den här världen? That sounds like Jack. You ran a pretty tight club. Or you boys raised some hell back in the day. I don't think you murdered anyone. Not in cold blood. Never. Bara varmblodigt. Jag dödar bara folk om de skjuter mig först. Så jag sa alltid åt dem. Skjut mig! Och sen sköt jag dem. You know how many tourists we used to get through here come summer? 32. A few. Thousands. Too many to count. Highway be bumper to bumper with SUVs and campers chock full of sun. Vart är vi nu? Här har vi aldrig varit innan. Burn moms, beer chugging dads, and their snot-nosed kids. Goddamn rainbow, floppy hats, Hawaiian shirts, and flippy flops. All summer long they come. A trail of colorful ants from LA to farewell to here. Non-stop. Ah, vi ska igenom den här tunneln. Glad I avoided road trips. Varför? Vi åker ju typ jättenära Rippers området då. Det var ju här Rippers var. Ripperkroppar ligger kvar här. Vilken tur att vi har dödat alla Rippers här då innan vi åkte hit. Annars hade det här ju inte gått. Kan vi åka ut utan att krocka? Ja. Det är något som låter. Någonting låter, jag vet inte vad. Det här är ju en nedostation eller? This is a Nero station. Fair enough. Come on, just follow me. Det är nog tvärtom, du följer efter. Du följer efter mig. Okej, skojar bara. Mike, Big Mike visade vägen där. Tvinga mig inte att köra på dig, gamling! Okej. Det blir snö här. Vi åker ju längre ner i landet. Och bara whips så var det snö. Massa snö. Oändligt med snö. Vi åkte... Ah, okej, vi åkte... Ja, men, kartan kanske upp och ner. Det här kanske är söder. Kan det inte finnas typ zombies här? Alltså, han är så långsam, Mike. Wow! Hej, mitt vinterland. Nu är jag här. Zombies kan väl inte leva i det här? This is it. Oh, sorry.
Varför jag måste snöpa på mig med inte har. Keep following the trail. It'll take you down the mountain, on into the diamond-like valley. I wish you luck. Hope you're right about your old lady still being alive. She is. Well, maybe so. But you gotta ask yourself, Deke. What does it matter if everyone else is dead? Well, hellre med frugan än med de här som han inte tycker om, antar jag. Om man kollar efter Deeks perspektiv, liksom. Åk till bergstoppen, driver med mig. Varför blir det? Jag fattar inte varför. Är det bara för att vi kommer på till högre mark eller någonting? Varför blir det mer snö här än vad det var norrut? Nej, nu kommer en låt. Vi måste copyright. Stäng av musiken. Copyright. Copyright. Vi kan inte ha på musik. Okej, så ni hör. Ni har det helt tyst nu. Ni hör ingenting. Ni hör ingenting. För då blir jag copyrightad. För det är så YouTube funkar nu för tiden. Så jag får försöka prata när jag hör en låt i huvudet. För det är helt tyst här nu för er. Jag ska försöka åka snabbt så vi blir färdiga. Oj, vänta, vänta. Fel. Jag kan göra ljudeffekter. Det är typ så det låter. Snön låter lite grann och motorcykeln låter. Vart ska vi? Hit ska vi. Det är inte så långt kvar nu. Det är inte så långt kvar. Ni kan vara lugna. Vi tar en genväg! Genväg! Ni behöver inte höra mig så mycket mer. Vänta, vart ska vi? Kan vi åka här? Det här hade varit genvägarnas genväg. Ja, sjuka jag. Helt galen är jag. Sådär. Kan musiken... Han skriker som bara den. Det är en sorgsen låt. On you. Så lät det. Och... On you. Nu tror jag... Nej, okej, det var inte slut än. Han går. Kolla på ett foto. There's Sarah. You're out there. I'll find you. Och nu är musiken slut. Nej, folk skjuter! Musiken är slut. Jajamän, okej, bra. Då kan vi börja igen. Då kan vi fortsätta. Nu, välkomna tillbaka. Folk sköts någonstans. Mayday! Mayday! Captain Corey? You there? Vem är Russell? Mayday! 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 Yes. Hey, what the hell? Maybe. Oh! Döda vilda. Jag har ingen ammo. Skojar du med mig, eller? Jag har ingen ammo. Jag har absolut noll ammo. Hur ska jag döda en björn? Har ni tänkt det? Skjut med vad? Ja, kolla, jag tog typ ingenting. Det måste finnas ammo någonstans, eller? Aj! Låt mig vara. Kan vi göra en till molotov? Jajamän. Give it to him! Jag spär av dem! Nej, min... Shit! Det var lost. Ah! Jag har bara en kniv nu. Det måste finnas ammo någonstans, eller? Wow! Det var ett vapen där i alla fall. Den här björnen är ju dumma i huvudet. Okej, vi tar och gör... Jag hade velat göra den där, men jag har inte tillräckligt med... Jag har inget sågblad.
Vi gör ett slag till det med spik då. Vi kan inte göra någon mer granat. Vi kanske ska leta efter ammo. Ammo bammo. Jag vet inte vad som hände där. Jag gjorde typ ingenting. Och vi kom hit då. Wow! Som en tjur! Slår dig i rumpan. Kom efter mig, bra. Allt jag vill göra är att ta upp den där. Då kan jag göra en till molotov. Nej, det kunde jag inte. Keep going, man. Bam. Alltså, jag har mer än halva livet kvar på dem. Fattar ni hur lång tid det här kommer att ta? Var den första björnen så här lätt också? Kommer ni ihåg den? Det var väldigt länge sedan. Eller var det bara att jag var feg då? Vart kan det finnas ammo på ett sånt där ställe? Det finns ju en del sån här... röda, så att säga, tuggor som man kan springa, men jag har ju inget att springa dem där liksom. Oh. Ja, vi får väl göra den här vägen helt enkelt. Kan det finnas ammo här nere? Det kommer säkert komma upp så här att jag lämnar uppdragsområden nu. För det är säkert mesar. Oh. Mm, ja, exakt. Jag kan ju inte lämna uppdragsområden om björnen följer efter mig. Om björnen följer efter mig. Ah, men okej, okay, det gjorde vi. Så, jag måste in här. Vi måste in här, björnen. Kom, kom, kom. Jag slår dig i nylle. Oj, vänta. Jag måste heala lite, märkte jag. Ta det lugnt, jag ska bara stå här. Alltså, han är nästan död nu. Jag är mästare på att dodga. I'm a master of dodging. Kan jag reparera den? Nej. Jag är bara kniven kväll. Kniven gör typ ingen skada. Bam, bam, bam. Kan han inte de kunnat komma ner och hjälpa till nu typ? Se, alltså jag spöar en björn på egen hand. Jag har typ inte gjort någon skada med kniven. Det enda de ropar är, dude, watch out, du har någon next guy. Tror ni är trög eller? Tror ni är dum? Okej, okay, vildebjörn, jag älskar namnet på en vildebjörn. Och här var ju ammo! Well, låt mig bara plocka upp ammo här. Come on. Kolla här nu. Nu kommer det gå snabbt. Nu har ni säkert så här skrikit på mig. Bara, det finns ammo i motorcykeln! Alltså, det är ju mer badass att döda den för hand. Alltså. Vi är ju så nära nu. Jag vill ju nästan fälla den så här. Det är ju lite mesigt att döda den...
med vapen. Tänk om jag skulle dö nu. Oh, det var nära. Yes. Easy. Easy. Björnar har ingen match mot oss. Skulle det här vara en svårare björn än den första? Ha, I think not. Okej, det tog ett tag, men vi dödade björnen till slut. Jag vet inte, jag kanske inte hade med hela fighten. Jag vet inte hur vi gjorde det. Men vi lyckades döda den. Yeah. Oh, Jesus. I don't know what we would have done without you, man. Oh, go on. Hey, okay, all right. It's dead. It's cool. Man of the hour. Oh, jag håller pistolen som jag aldrig använder. I'm Russell. Glenn Russell. This is Private Mullins. Rick. Hey, Rick. I'm Deacon St. John. Did you say private? Yeah. Yes, sir. The Schutz County Militia. You're not from around here. You come over the pass? No. I've just been drifting. I came over the salt flats east of Silver Lake. What the hell are you doing out here, man? What you need? How'd you get across the 97? Whoa. Jesus, man. What? This guy just saved your freaking life. The colonel told us to look out for anybody entering the territory, north or south. Freaking slow your roll, man. We'll let the captain deal with that, okay? Kaptenen är vår fru. You just killed a freaking ranger, dude. Come with us. We got a camp just by Diamond Lake. Get you three hots in the cot. Least we can do. Okay. Yeah, okay, good. What about Flores? We can't just leave him here. You stay here. I'll come back with some fuel. No. Listen, stay here. Use his ammo if you got it. You'll be fine. Okay? Ja, de här verkar väl, de är såhär militär och sånt där. Let's go. Eller ex-militär. Varför ljög vi om vart vi kommer ifrån? Vad spelar jag för roll? Gillar mig inte främlingar. Look, man, all I know is they feed me. They want me to salute and yes, sir, I salute and say yes, sir. How big's your okay, outfit? Han är inte med i militären. Camp out here, 100, maybe more. Hard to keep track. Back in HQ, a whole lot more than that. Oh, vänta, de var många. 100. Yeah, okay. Any women? Hell, that what you're about? Well, you can forget it. Colonel's got rules about that. Fraternizing. Fraternizing. Yeah, that. Look, you pull your weight, follow orders, nobody messes with you. Women same as the men. Don't matter to the colonel. I'm not... Listen, I'm looking for some people and a woman that I rode with a year back or so. They would have come over from Silver Lake. They would have been at one of those Nero refugee camps, I think. Silver Lake? Jesus, man. Silver Lake's been gone a lot longer than that. Yeah, it's too goddamn easy to lose track of time out here, you know? Anyway, you guys, do you pick anyone up? Survivors, I mean, from the refugee camp? Maybe. Like I said, it's a big freaking army, you know? Okay, det var jättemycket folk här tydligen. He might know. Att det kan vara sån skillnad. Vi är här nere nu. Okej, de menar alltså med normer om allting. Corey, he commands the Diamond Lake outpost. We're almost there. Det ser riktigt tråkigt ut här alltså. Ser ut som en riktig så här ödemark och dystert och riktigt fult. Ingen fin natur eller någonting. Det här istället får en 2 av 10 på hotels.com. Vi får se vad som händer här dock. Okay, ingen aning. Det är massa militärer bara. Report. Captain, sir, we had him. We did. Found his bike, still smoking. I bet you lost him, right? No, sir. Yeah, we lost him. We ran into a rager, sir. Where's Mullins? Flores? Flores is dead, sir. I'll have Mullins with a body. That'll be all, Corporal. Go get some fuel. Head back to Mullins. You know what to do. Yeah. Yes, sir. Har vi tänkt att introducera mig? If it wasn't for this man, we'd all be dead, sir. I sort of promised him some food and a safe place to camp tonight, sir. Corporal, get the fuck out of here. Oh. Okay, så han kommer döda oss. And you are?
Name's Deacon St. John. Name's Deacon Corey. St. John. Oh. Are you okay? Yeah, I'm sorry. En sån där har vi haft. En sån där har Sarah haft, eller? I've been on the road for a long time. Your man Russell said you were recruiting. Are you interested? I've been looking to settle down. Yeah, find a camp. I'm interested. Han är skum, han är ond, han är skum, jag gillar inte honom. Bring back Papa Mike. Bring back Mike. So, Mikey. How long you been drifting? Hard to say. Oh, kolla, de tränar. Vilka losers. So, vi tränar inte, vi kan spöa allihopa. Well, there's a couple of camps I used to do runs for bounty hunting, mostly. Freaks? Or men? Both. I had a reputation for being able to track shit down, you know? Okej, så där blir ett nytt läger då, mekaniker och sånt. You know, past the Farewell Valley. It doesn't matter. They're gone now. They're overrun. Russell said you were there. Han hade velat ta över dem annars. Yeah. That was a shit show, I can tell you. Any survivors? A few. Move, move, move. Come on. You can run faster than that. Riktigt tråkigt läger. Men den ringen, var det inte som Sarah hade? Eller som vi gav Sarah för länge sedan? Eller har alla så här motorcykelknuttar och sånt? Har han varit en motorcykelknuttar? Eller vad händer? Berätta! Det är ju en sån ring som är där nere. Det är en sån ring som snurrar på landningsskärmen. Take this. Militia script. Camp credits. Payment for helping my men. Use them at any of the commissaries. Okay. Varför introducerar de det här nu? Det här har funnits i hela spelet. Getting ready to ride out of here soon. Getting ready to ride out where? You said you had some tracking skills. Yeah, some. This isn't the life of a drifter. We're fighting a war out here. You sure you're up for it? Is that the best you got? I can recruit you. But the colonel is the only one who can swear you in. Vänta, okej, så det finns någon som är över honom. Give us a hand. I'll take you to him myself. I'll be here. Good. Han vill ha den ringen. Det är något skumt. Jesus, motherfucker has my ring. Oh, damn, meaning. Oh, I took it from Sarah. He had to take it from Sarah because she wouldn't have given it to him. So that means that she's got to be here. Eller att hon är död och han har hittat ringen bara. Okej, vad ska vi göra nu? Du där! Så nu blir det ett helt nytt läge med massa nya människor. Hey, you don't look very militia to me. Nah, man, name's Wade. Wade Taylor. You can call me Wade. Deacon St. John. Holy shit! Deacon St. John? Is your old man a preacher or something? No. Man, that is a hell of a name. All right, listen. You see this, man? This is some crazy shit. Yeah. So what, are you joining up, becoming an army man, playing soldier and shit? I don't know. Maybe. Listen, you look like you just came in from out the shit, right? Yeah, man, yesterday. Okay, I've been waiting to see the colonel, whatever the hell that is. Traveling with some people, we got separated. You see anyone that looked like this around here? Nah, man. Ooh, she is a looker. I'd hit that, you know. Look what I mean. I gotta go, man. They're checking me for lice or some shit. Good luck to you, Deacon St. John. Jesus, what a name. What a Jesus, name. Jesus, that dude's fucked up. He wouldn't remember Sarah if she slapped him in the face. Come on, Sarah. I'm a hug. Where the hell are you? Give me a sticky in them. Somewhere. Maybe in these tents. Maybe in here. Inte här inne. The infirmary. I mean, with her background, that's where she would be, right? Nope, not here. Check this one. Nej, ingenting här. I should not hear either. Jag tror inte hon är här, du, men... ja, vi kollar väl. Vad är det mer här borta? It's gotta be the one. Sarah? Sarah, you in here? Ser du ut som hon är? Not here. Vad är det här? God damn it, she's not here. She's not here, but... Yeah, yeah, it couldn't be that easy. Okej, det var det. Cute drawings. St. John, are you on this channel?
Corporal Russell said you had a radio. Yeah, yeah, man. Yeah, I'm here. Meet me at the gate. Okay. On my way. If you want to run it again, then be my guest, Prince. Moving. Hey, hey. Salesman, then. Getting ready to ride out. You still coming? Ready when you are. So you put a lot of work into this. Yeah, some. Det är säkert spåra någonting nu. Open it up! Burn! Så ett nytt... 93% av jag minns, vi är nästan klara. Yeah, I can ride. You want to join the militia? You're gonna have to prove it to me. See if you can keep up, St. John. Vänta, ska vi åka visa vad du går för? Så vi ska bara typ följa efter den här, eller? Är det någon race, eller? Utmanar du mig? Are you challenging me? What the hell happened back there? I mean, it looks like a forest fire, but the stumps are charred. So that means that the timber was cut before it was burned. You got a good eye. We call it the dead zone. We use the timber to build our barricades, then burn the slash. The outpost, we can see a horde coming long before it reaches us. What? You're gonna burn all the buildings too, so the newts and the swarmers have nowhere to sleep? Yo. You know your freaks, huh? Like I said, I've been out in the ship for a long time. So that's your plan, huh? The militia, I mean, to burn everything to the ground? Oh, that's good. We're fighting a war out here, St. John. Why did we krig, you know? A war? Krig mot zombies, right? Is, isn't it? A war? You've been out in the shit. You've seen the hordes. Jag har ju varit med i militären, man. It's gonna take way more than an army. We have a plan. The colonel lets you join, we'll fill you in. So, Silver Lake, you asked about survivors. Det där med att springa... No, not really. I mean, look. There were some folks that I rode with once, and I thought maybe they ended up there. I thought maybe you were after something. For a bounty, I mean. Nej, inte som biten direkt. Yeah, no. Inte på bounty, men för booty. Not this far. No bounty's worth that. Är vi nu då? This is it. Ah, vi är tillbaka här. Jag hängde väl med ganska bra i alla fall, skulle jag säga. Jag var inte för långsam. Men han var mycket bättre än Big Mike på att åka motorcykel, om vi säger så. Vi får se, jag tror vi tar avslut snart. Corporal, the captain's here. It's done, sir. Make sure you make a marker. Yes, sir. All right. You two head back to Diamond Lake. Grab, Taylor was his name? Yes, sir. Yeah. Take him to the colonel. I'll be there in 1800. Sir? Military time, Corporal. You're supposed to know this by now. Oh, yes, sir. Get the fuck out of here. Yes, sir. You find something? How long is, Vasquez. What has Vasquez been with you guys? A couple of weeks, maybe more. Well, he's been busy. What the hell? You guys been having trouble with supply runs, marauder attacks? Yeah. Yeah, Hans Fjell. Okay, we're gonna go on foot from here. On foot? Why? Because Vasquez came out here for a reason. I can't track him from the bike. God. Do you trust me or not? Men! Where do we start? En duktig soldat, så det kommer en massa nya uppdrag här, alltså. Come on, I want to look inside the cabin. Okay, I'm following you. Okej, men du, kan vi ta och spara? Det kan vi säkert göra. Vi tar avslut här faktiskt, så börjar vi nästa video med ett nytt uppdrag direkt bara. Så ja, vi har hittat ett nytt läger och lite sånt där skojigt. Vi får se vad som händer härnäst, hur mycket som är kvar på spelet. Det verkar ju vara väldigt mycket kvar att utforska i alla fall, som ni ser här. Så vi får se, det kanske blir 30 avsnitt till, vem vet. Hoppas ni tyckte om videon lite grann i alla fall. Lämna like, prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Ha det!